spring där, spring! Ser jag inte heller. Där blir det någon som är headshot, alltså in i helvete. Varför var det? Jalla. Mer eller? Du galla eller? Ingen. Wow. Jag är inte död. Jag har skadat folk så in i helvete bara. Åh, MVB, MVB! Är du knockad? Det borde de... vara någon här vid oss också, varför? Mm. Det är en till vid bilen. Fan vad jag missar, han är bakom. Snyggt. Det där. Men de bråkade väl med någon annan, gjorde de inte det? Jo. Ja, på andra sidan. I vattnet här! Jag kommer, jag kommer. Jag ser han. 66. Han knockar den ene. Han är bara för att knocka. Till höger om dig, Jaffe. Ja, du ser där. Ah! Jag har ingen aning om som sköt med, alltså. Ja. Vad fan är han vid dig, Jaffe? Bakom Harry Potter, eller? Bakom stenen här, precis. Så där nere? Han är död. Alla döda. Snyggt. Nice. Kommer till dig, Rille. Fan, vad är det? Bless. Oh.